Hockeyfrilla med de lyckliga kompisarna. Jag har precis fått förklarat för mig vad en hockeyfrilla är. Mm. En hockeyfrilla är inte en sån som Carl Einar har, utan det är om du skulle klippa av dig allting och spara lite grann där bak, då får du en hockeyfrilla. Ungefär, ja. Så. Precis, det skulle de älska på fritid. Just det, jag ska prata i mikrofon. Fritidsgårdarna. Har du räddat några fritidsgårdar? Nej, ja, 55 stycken. Det blev har du så? Räddat alltså? Ja, det är vi ganska nöjda med. Mer blev det inte. Kan du inte berätta hur det gick till? Vad heter den? Illis Quorum eller vad heter det som regeringen delar ut? Medalj då kanske? Ja. För att du räddade den åt dem, menar jag. Vi går dit och så uppträder i 55 minuter och sen så är vi färdiga. Kommer det massa folk? Ja, det har kommit massa folk. Massa ungdomar har varit där. Det har varit fullt nästan överallt. Och jättekul. Men det som du gjorde här för i torsdags då, det var alltså fritidsgårdsshow för vuxna. Ja, det var en annan, det var en ny. Ja, just det. Det var inte samma som vi gjorde på för ungdomarna, utan det var lite andra, nya saker. Och lite gammalt. Och så satt ihop ett special så. Det märks att du tycker att det är jättekul. Ja, att uppträda, ja. Ja, för, inte bara uppträda, för det har du gjort länge med trolleri. Men också att du, för nu sjunger du också. Ja, musiken är ju inte mitt område då, riktigt. Men det är ju kul, att testa på. Och så. Ja, men hur länge ska du testa nu? Har du testat ett helt år? Nu måste man säga att det är proffsigt. Nej, jag vet inte. Jag gör det som faller mig in. Mm. Och så är det att jobba med roliga människor. Jobba med andra. Jobba med musiker och så. Skriver du texterna själv? Ja. Hur gör du? Skriver du musiken eller texten först? Ja, melodin och texten kom ofta samtidigt när man sitter där på sin kammare och är ensam och tittar ut genom ett fönster och det regnar. Det är inte så att festivalliv kan inspirera till en sång så här bara, som regnet faller ner? Regn hos mig. Nej, men vi är ju flera stycken så vi inspireras. Alla är ju med och skapar. Vi är fyra stycken. Har du varit runt här på festivalområdet förresten, eftersom du har varit här ända sedan i onsdags? Ja, inte så mycket. Jag har inte varit här så mycket omkring på området i år som jag var förra året. Förra året bodde jag i tält på området. Vad beror det på? Nej, jag ville testa på det. Ja, men att du inte varit runt i år. Alltså, nej, vi har bott i stuga jättefint vid en sjö. Men när du bodde i tält, vad lärde du dig då? Och jag lärde mig att man ska ta hand om sig. Ja. Och man ska med sig ren underkläder. Och allt som mamma man lärde dig. Sig för korthåriga killar. Man får ta hand om sin tjej. Och man får utstå mycket spott och folköl från ungdomar som kommer fram och hälsar på en. Ja, precis, men det var kul. Jag tänkte på det. Alltså, går det för dig att gå ut här och så? Eller skriker alla, åh, Sveriges sexigaste kar? Eller något? Ja, det är ju bättre än att de skriker Sveriges sexigaste kvinna. Nej, men jo, nej, det gör de inte. Nej, då, trolla skriker de. Trolla! Trolla. Kan du inte trolla lite? Kan du trolla då? Trolla då? Mm, jag tror. Ja. Det funkar. Är det så? Vänta, jag hänger inte med. Jag måste gå. Här är vindruvan. Den kommer försvinna på ett helt otroligt sätt. Lucky. Vänta lite. Nej, jag ska bara. Borta. Bocka. Okej, okay, tack applåd. Han är helt otrolig, den killen. Alltså. Varför har du läppstift på byxorna för? Nej, det är blod. Skojblod. Ah, du, ja, vad är det du har gjort på scenen nu då, när du har varit här och uppträtt dig? Då har jag kört några lite så, snack och sen så har vi kört fritidsledarlåten och massa andra visor som vi har skrivit. Jag, Daniel och Mikael. Och sen så har jag trollat också. Och blandat och testat på. Och det går mer smak. Jag vill gärna uppträda. Och sen det här, med blod, alltså, det är faktiskt en hel del av det vi kommer få se. Ja. Alldeles. Nu tittar vi på det, tycker jag. Okej. Okay. Är det inte kastat? Vi har varit ute på en sån här fritidsgårdsturné med ett annat program. Detta är lite nya. Är det inte kastat att skär ner så mycket inom fritidsgården som de gör? Ja! Är det inte värdelöst? Ja! Ska vi inte göra någonting åt det? Ja! Vadå? Ge mig ett A! A! Ge mig ett B! B! Ge mig ett F! F! Vad blir det? Här kommer en visa som vi spelade då, som vi gärna vill spela. Vi kör den nu.
gott att man kan blåsa staten. När jag var liten bad jag till Gud att jag skulle bli rik, tjäna mest pengar i hela universum. Och han sa det är klart att du blir miljonär, men du kommer aldrig att bli kär. Men det gör ingenting för jag ska bli en fritidsledare. Fritidsledare. Sitta i ring och gulla med som barn och ge dem massor av värme. Och jag ska ge dem kärlek. Och jag ska ge dem självförtroende, för jag ska bli en fritidsledare. Fritidsledare. Men det gör ingenting för jag ska bli en fritidsledare. Fritidsledare. I Gårdsten, i Angered, Gällivare, Frölunda, Boden och Askim. Askim och Jonsered, Jonsered och Hovås. Hovås och Arvidsjaur. Arvidsjaur och Påvelund. Furelund, Lundlund. För jag ska bli, för jag ska bli, för jag ska bli en fritidsledare. Det blöder av sorg och svek. Jag har ont ut inuti min mage. För jag vill ha ett barn, men jag har ingen man. Jag har ingen man som kan befrukta mig med en god stor pinne. En klibbig klubba skatt. Det är susen i musen och gör allting till en blans. Satt till satt. Jag ville att allt skulle vara som förut, men inte som det var då. När jag ser vanliga killar som inte känner mig, tittar de på mig som jag är en bimbo-tjej. Ja, alla tittar på mig, de tittar på mig. Ja, alla tittar på mig, de tittar på mig. De tittar på mina tits, ja visst. Alla tittar på mig som jag är en bimbo-tjej. Jag är en liten blond bimbo. En god och glad tjej i kulmår. Jag är konferensjär på bimbo precis varenda helg. För jag är en blond bimbo-tjej. Ja, jag är en blond bimbo-tjej. Ja, jag är en blond. Jag är en blond. Ja, jag är en blond bimbo-tjej. En snabb grej till. Okej, sätt på musiken, Charlie! Thank you.
Otroligt. Nu har vi flyttat in. Det är, ska vi se vilken kamera vi är i. Hej, vinka.